Ja, nu ska jag visa er hur man går igenom en höna inför köp. För att undkomma så mycket sjukdomar och löss och smittor som man kan. Genom bara att kolla enkelt och lätt hos köparen. Det är väldigt många som kommer hem med hönor. Och sen så upptäcker de att de har löss eller benkvalster. Eller att de nyser eller ja, diverse olika saker. Så man kan väldigt lätt kolla igenom en höna hos säljaren innan man tar med den hem. För att göra bara en enkel check hur den mår och hur den ser ut. Så det här är lilla Bea. Hon är ganska van med hantering för hon har bumblefoot. Men nu börjar hon bli väldigt fin och börja läka. Så jag har hållit på att lagt om hennes fötter nu säkert i varje dag i 2 månaders tid ungefär. Mer om bumblefoot kan ni se i min andra film som jag har gjort tidigare. Men då börjar vi Bea. Är du beredd? Det man kan börja med att gå igenom och kolla hur ögonen ser ut. Ögonen ska vara klara. Det ska inte vara någonting bubblor i ögonvrån. Är de dåliga så kan det komma liksom sipper upp lite bubblor här i ögonvrån. Och det ska man dra öronen bakåt åt sig för att det är inte friskt. Så ögonen ska vara klara och fina. Inga svullna ögon, lock eller liknande. De ska vara fina och klara. Sen har vi näbben och munnen. Det är inte alltid så lätt att titta i näbben på hönor. Det man kan göra är att man tar tag lite grann här i hakan. Och så kan vi försöka att titta lite grann. Ibland får man vara snabb. Man kan sätta in ett finger i munnen. Bea tycker inte om det här. Det man ska också passa på att göra när man tittar i näbben, det är att se om det är någon vit gegga nere i svalget. Eller framförallt om det luktar illa. Hönor ska inte lukta illa. Oavsett att de bor i ett hönshus så ska de absolut inte lukta illa. Så lukta. Lukta inga konstigheter. Så då är allting bra där. Öron. Det är kanske inte så många som tänker på när det gäller höns. Men de har också öron även fast de inte syns så bra. Så är de skyddade bakom lite fjädrar här. Ska vi se om vi får titta på öronen. Här bak har de sin öronhåla. Så det man kan göra är... Oj, det tyckte inte Bea var roligt. Det man kan göra är att lyfta lite grann på fjädrarna. Och titta in. Och det ska inte vara geggigt och det ska inte vara svullet. Det ska bara vara och kunna se rakt in. Om det är svullet och geggigt så har de säkerligen någon slags öroninflammation. Vilket inte alls är bra. Jag hade en tupp som hade det och jag tog bort honom på en gång. För han hade ont av det. Örongångarna var svullna och det var geggigt. Och han mådde inte bra helt enkelt. Man kan även också lukta. Och det luktar jättegott Bea. Vad bra. Och sen har vi då fjäderdräkten. Då kollar man igenom, man kan kolla under vingarna. Titta, framförallt så tittar man ju då efter löss, kvalster. Där man nästan ser dem bäst är faktiskt i gumpen. Först har vi då kloaken. Där bajs och ägget kommer ifrån. Precis ovanför kloaken. Någon centimeter så är det oftast bart, eller det är alltid bart. Där kan man dra upp. Och sen så tittar man. Håller ungefär 20 sekunder. Har de fjäderätande löss, de här gula, avlånga, små millimeterstora. Om någon springer förbi. Då kan man konstatera att då har de löss. För här bak är de garanterat. Och här brukar jag kolla en gång i månaden. På alla hönsen. Och ingenting kommer där. Inte en enda liten lus. Ser jättebra ut. Det finns olika slags löss. Fjäderätande löss. De lägger ägg. Ofta så kan man se under gumpen. Så kan det sitta som små kockor. Precis vid fjäderrötterna. Och det går knappt inte att ta bort. Det är fjäderätande lussens ägg som de sätter där. Och de kläcks allt eftersom.
Det är väldigt, väldigt, väldigt vanligt. Jag har själv haft det i två omgångar. Tyvärr så fick jag med den när jag köpte in tre nya hönor till min flock. Och det är det som jag vill uppmärksamma nu. Jag gjorde ingen hälsokoll på de hönsen. Och när jag kom hem sen så upptäckte jag ett antal fel på dem. Som var jättetråkigt. Så var noga med att titta ordentligt. Och sen har vi då fötterna. Nu har Bea lite fjädrar på sina fötter. Hon är en blandras. Fjällen ska vara liggandes. De ska vara ligga fina. Hyfsat rena ska de vara. Börja fjällen stå upp lite grann. Nu har ju inte Bea sådana fjäll, men börjar de stå upp lite grann. Att de inte ligger intakt längre. Då bör man kolla upp och behandla mot fotkvalster. Det är små kvalster som kryper in under fjällen på fötterna. Lägger ägg och bosätter sig där helt enkelt. Och till slut så gör det väldigt ont på hönorna. För att när fjällen står upp som de gör, plus att det kan klia. De kan vara där och pilla med näbben ganska ofta och tycka att det är rent obehagligt. Det ska man behandla på en gång. Och det kan man behandla med en salva, en tjock salva. Det finns många som använder hästsalva som man har till hovarna till hästar. Man kan använda Idomin, så ofarligt som det bara går. Och det som salvan gör att den kväver helt enkelt fotkvalsterlössen. Så att de får ingen luft och de dör. Och det behöver man upprepa många gånger. Var försiktig, många säger att man ska borsta med en nagelborste på fötterna och in under fjällen. Gör inte det, för det gör ont. Är de irriterade med kvalster och så kan de ha lite sår. Och då gör det förbannat ont om man är där och borstar med en nagelborste. Man kan även göra rent fötterna med såpabad innan man börjar smörja. Och ha en höna benkvalster så smittar oftast av det på andra hönorna. Så gå igenom alla. Och fetsalva kan man ha i förebyggande syfte. Det är inget farligt. Så länge man har en ofarlig och mild salva. Där man också bör titta efter det. Inte bara ovanpå fötterna utan under fötterna. Precis som Bea då har haft det som heter Bumblefoot. Det är en inflammation eller infektion. Som de kan få i trampdynorna. Nu håller hon på att läka här så det ser väldigt, väldigt fint ut. Det börjar med som en svart liten prick. Och sen så, det finns mycket olika teorier om vad som orsakar det. Dels kan det bli småsår. Ett litet sår som inte vi kan se med ögat. Och då blir det en infektion. Det kan också bli en inflammation. Alltså att det inte kommer utifrån utan att det är från insidan. Det kan ha att göra med att de har för hårda underlag. De har en fyrkantig sittpinne. Det kan handla om att de, när de hoppar ner från sittpinnen att det är hårt. Att det inte är tillräckligt med strö på golvet till exempel. Så det finns lite olika orsaker. Men som sagt, där har jag en annan film om hur man lägger om och så vidare. Där rekommenderar jag alltid att man ska ha kontakt med veterinär. För oftast är det ganska inflammerat när man upptäcker det här. Det kan till och med bukta ut på ovansidan på tårna. Och det som ni förstår gör ju fruktansvärt ont på dem. Tänk er själva om ni skulle ha det här storlek av såret under era fötter. Och så går ni utan skor. Inte skönt. Så ta kontakt med veterinär så ni får rätt vård och rätt hjälp. Så titta ovanpå, under, så att allting ser normalt ut. Och sen har vi då själva rumpen då, kloaken. Hönor har ju lite olika konsistens på deras bajs. Men har de haft för mycket löst bajs så är det ju någonting som är tokigt. Hönor generellt är ju lite smutsiga i rumpen. Det här är helt normalt tycker jag.
Men börjar det hänga stora geggor och de är liksom smutsiga i hela rumpen och sådär, då ska man verkligen fundera på varför ser det så ut? Varför kan inte hönorna hålla sig rena? Och då är det någonting som gör att de inte mår bra i och med att de har haft så mycket löst bajs att det har fastnat här då. Så generellt, titta igenom, lukta. Hönorna ska inte lukta illa även fast de bor i smutsiga hönshus. De ska lukta, jag tycker att de luktar gott. Men det är jag det. Klara och fina i blicken. Andas med stängd näbb. Sen kan det ju även vara så att hönorna blir stressade i situationen när de är med andra människor. Till exempel om ni som köper då kommer, och de kommer upp och lyfter upp en främmande... att man lyfter upp en höna man inte känner sedan tidigare och hönsen blir jättestressade, då kan de också börja häscha, alltså andas med öppen näbb. Men de ska absolut inte göra det i vanliga fall, då är det någonting som är galet. Och sen ställ frågor till säljaren. Tyvärr finns det ju säljare som inte alltid är ärliga. Och det finns säljare som inte är medvetna om själva problemet heller. Man kan säga så här, men hönsen har varit, de har varit lite förkylda bara. Köp inte höns då, för guds skull. Det finns så mycket sjukdomar och smittsamma sjukdomar. Höns blir generellt sett inte bara förkylda, utan det ligger något bakomliggande. Det är ett symptom till en annan sjukdom. Och har de nu blivit enbart förkylda så är det också ett symptom till ett nedsatt immunförsvar. Och varför är då immunförsvaret nedsatt? För att... Så ställ frågor och försök att känna av hur säljaren reagerar och hur mycket den kan och så vidare. Men det här är hur man tittar igenom en höna vid köp. Och som ni ser så är Bea frisk och kry. Eller hur tjejen? Då tackar vi för oss.